Till sist ikläder jag er den av konung Oscar II skänkta gyllene kedjan, vilken ska vara ett för alla synligt tecken på den värdighet ni nu innehar. En gång i världen var rektorsskiftet vår vanligast förekommande akademiska ceremoni. Rektor satt bara i en termin. Alla professorer turades om att vara rektor. Evenemanget ägde rum i domkyrkan, senare i Gustavianum. Men under 1800-talet då ändrades mycket. Rektor fick en längre tjänstgöringstid och det nya universitetshuset byggdes. Ceremonierna började likna de som vi känner idag. Processioner, fanor och musik, det förväntar man sig när Uppsala universitet håller fest. Studenternas och fakulteternas representanter, inbjudna gäster och allmänheten fyller aulan. Men det är här, på scenen, som det blir uppenbart. Det här är inte en ceremoni som andra. Avgående rektor överlämnar symboliskt ansvar och befogenheter till sin efterträdare. Och det görs genom överlämnandet av ett antal föremål, vart och ett med sin egen speciella betydelse. Spirorna representerade rektors makt och myndighet som chef, domare och befälhavare för universitetets egen vaktstyrka. Sigillet användes för att bekräfta alla officiella dokument. Universitetets namnteckning skulle man kunna säga. Nycklarna gav kontrollen över universitetets tillgångar. Förr var det de verkliga nycklarna till skattkammaren, arkivet och fängelset som överlämnades. Konstitutionen var det särskilda lagar som styrde universitetet med rättigheter och skyldigheter som skilde sig från det allmänna. Här i 1655 års utgåva. Matrikeln. Det var viktigt att hålla ordning på vilka som var en del av universitetet. Alla nya studenter skulle skrivas in. Det här är den äldsta bevarade från 1595. Rektorskedjan gavs 1877 av Oscar II till universitetet. Den är nu tjänstetecken för rektor vid alla officiella tillfällen. Och vid överlämnandet av kedjan så är skiftet av rektor genomfört. Jag uppmanar nu pedellen att föra över vakten till min efterträdare. Pedell och kursorerna. Universitetet har en egen vaktstyrka som har en historia på minst 400 år. Men är idag rent ceremoniell. Det är den avgående rektors sista handling att uppmana pedellen att överföra vaktstyrkan till den nya rektorn. På rektorskedjan finns symbolerna för 4 utav fakulteterna. Det var de som fanns 1877. Men personen som bär kedjan representerar givetvis hela universitetet. En arbetsplats med mer än 7000 anställda och dryga 40 000 studenter. Det är Uppsala universitet idag.